Tjena Thomas. Number 72 for you. 72, jag vet inte jag ska visa. Jag kan visa så här att du har svarat där. Härligt. Så du ser att det är live. Jag misstänker att du litar på mig ändå. Men det är bäst. Då kör vi 72. Lycka till mannen. Den är faktiskt riktigt tjock den här boxen. Men vad det betyder vet man inte. We shall see. We shall see. Ska se vad vi har kniven då. Där. Okay, so first up is Artifacts Rookie Jersey, Brett Ritchie. Brett Ritchie, Year One Rookie Sweater. So now we have Cam Neely, Massive Materials. Cam Neely. Sen har vi 399X, John Gibson, Ruby. Sen har vi faktiskt en Gold, trevligt, på Marcel Dion. De är numera till 25, sjukt snygga. Marcel Dion. Och så även en blå, Morgan Riley. 85X. Och sedan har för vi en trevlig träff på, vad är detta? The Cup Rookie Patch Auto på Matt Watkins. Matt Watkins. Det är väl ett okej kort. Tack så mycket Thomas.